ett ord för mig själv. Satt och tänkte på allt förutbestämt, sånt som händer varje dag. Men så plötsligt hörde jag: hallå, är det ledigt här? Hallå, är det till besvär? Jag bara undrar om det går bra. Slå sig ner här. Ja, sa jag. Ja, sa jag. Och han där inne började pigna till. Där inne gick en annan film. Mitt hjärta sa jag, men mitt huvud sa nej. Hjärtat sa jag, ja, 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 ja. För varje timme, varje minut, vi kommer närmre, det finns ett slut. Och ett liv kan kännas kort, men när det pågår är det stort. Hallå, är det ledigt här? Hallå, är det till besvär? Jag bara undrar om det går bra. Slå sig ner. Ja, sa jag. Ja, sa jag. Och han där inne, där inne började pigna till. Där inne, där inne gick en annan film. Mitt hjärta sa jag, men mitt huvud sa nej. Hjärta sa jag, ja, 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 ja. Hallå, hallå, är det ledigt här? Hallå, hallå, är det ledigt här? Hallå.